Men eh, vad säger du, ska vi köra eller? Ja, ja. Hanna Oldenburg, Oldenburg, Oldenburg. Ja? Både och funkar. Oh, ja, ja. Här har jag fått okejat faktiskt. Eh, beroende på vart i, vart i världen du är. Välkommen till på. Tack så jättemycket. Fan vad härligt att ha dig här. Hur, hur, hur är läget? Ja men det är bra, skitkul att eh, bli inbjuden. Åh, så kul, tack så jättemycket. Nej, det, är jag, det, är, det är jag som ska tacka. Vad heter, vad, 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 vad händer för dig? Hur har ditt kaosår varit, som det har varit för alla andra? Åh oh, gud, mitt år har varit... Det har gått väldigt upp och ner hela tiden. I början av Corona så hade jag tur, för jag var redan på en inspelning, när Corona bröt ut. En Ruben Östlund-film, hans nästa, som heter Triangle of Sadness cool film kommer bli skitbra. Mm. Eh, vi var nere i Trollhättan i en studio och filmade och eh, så kom nyheten om Corona att det höll på att bryta ut och eh, vi klarade att filma klart innan restriktionerna kom där man fick vara max 50 personer. Vi klarade det på dagen. Ah, shit. <laughs> så, wow. så restriktionerna kom dagen efter så det var en Ja, det var riktig tur. Men det är, för det var, det är med Woody Harrelson som också är med i den. Ja, ja, precis. Men vad spännande. Har du något datum för när det, när det, när det, när det ska släppas? Eh, nej, jag har faktiskt inget datum än. Jag tror att de har tänkt att den ska ha premiär på Cannes filmfestival och det har ju blivit uppflyttat ja, till juli. Såklart. Så förhoppningsvis då. Mm. Men vad hette det? Jag tänkte på det innan jag, innan jag när nej, nej, jag frågade dig om du ville vara med och sådär. För att du har ju du har haft ganska hektiska år ändå, från 2019. Ja, verkligen. Ma, alltså, då var Marel din första eller? Nej, nej. Uh, jag tror att det, det står i någon tidningsintervju att Marel var min första film. Vilket inte alls stämmer, utan det var något hon missuppfattade. Fan att det alltid ska bli fel! <laughs> nu, nu, nu framför jag, jag, hade det jag som gjort idiot, 25, inte... 25 filmer innan Mariel, Men... <laughs> Men det gör inget. Det det, ja. Ja, men det, var, för det var där jag såg dig första gången faktiskt. Jaha, ja. är det sant? Ja. Vad kul. Men, men, för då, det var också, för samma år så du släppte, men det i för sig, alltså man spelar ju in såklart, och sen så hamnar det ju omlott. Men vad heter den här actionfilmen som du också var med i, som också släpptes 2019? Eh, eh 20... men, Vänta nu, ska nu ska nu ska, nu ska, nu ska, nu ska kolla här. Ankdammen. Ja, Ankdammen. Mm. Ankdammen var faktiskt en, så Jag hade en jätteliten roll i den och det var faktiskt en film som jag, jag var med som produktionsassistent för att jag hade precis flyttat hem till Sverige eh, 2017 um, och eh, jag kände ingen i filmbranschen för jag hade varit borta. Jag har bott utomlands ganska länge så jag hade, jag hade liksom inga kontakter kvar mm. riktigt och behövde börja från början och då tänkte jag jag fick en snilleblixt och jag bara, fan, jag ska in på något projekt bara och lära känna folk. Mm. Och det var ankdammen. Så jag, jag signade upp mig själv där som produktionsassistent. Och eh, jobbade med allt möjligt. Jag bar elutrustning, lampor hit och dit, drog kablar. Jag eh, körde det hårt. <laughs> ja, var det? Var det är stenhårt. Ja, Jag fy fan. Tungt och hårt. Men, men jag har inga problem med det. Jag tycker det är ganska kul att liksom använda kroppen. Um, och så hade jag en pytteliten roll i den. Men där lärde jag känna liksom, där var mitt första steg in i, i svenska filmbranschen. Lärde känna folk, lärde känna skådisarna som jobbade på den produktionen och mm. allt crew. Så det var, ja, det var mest därför jag var med i den filmen. Mm. Men alltså, vi, vi snackade ju om innan hur vi förmodligen har träffats någon gång i Los Angeles i någon slags dimmig verksamhet. Ja, <laughs> <Precis. laughs> Tack vare vår vän elefant som jag delade boende med då. Men, men, men hur länge bodde du i USA? För du, eller har du fortfarande kvar connection med, med Los Angeles på det sättet? att du Vanligtvis. Ähm, jag åker dit så ofta jag kan. Så jag åker fram och tillbaks. Jag älskar L.A. Jag känner mig så hemma där. Och jag känner att det är en plats där jag kan verkligen vara mig själv. och jag blommar ut som person. Mm. Så jag, jag trivs så himla mycket där. Så jag försöker vara där så mycket som möjligt. Men jag bodde där kontinuerligt, eller i ett streck i tre år. Och mm. innan det så bodde jag i Australien. Så jag flyttade från Australien till LA. Um, men ja. Men för att du läste någonstans att du gick på UCLA. I, var det innan eller var det innan Australien eller efter och sen tillbaka till USA? Eller hur? Det var efter. Ja. Och då pluggar efter. Du, v, v, vad, vad pluggade du då? Jag pluggade eh, filmproduktion och eh, regi. Mm. För jag, jag jobbar ju som skådis, men jag ville lära mig hur hela branschen funkar för att kunna ha. Ja, men för att kunna ha liksom något slags eh, försprång eller ligga steget före. Man måste, mm. jag, eller jag tror det gynnar alla. Och, Ja, så mycket kunskap som möjligt inom alla områden. Men vad, det är samma sak som med musik. Om man, om man gillar att skriva musik så finns det ingen anledning till att man inte lär sig studioteknik. Alltså alltså man, ja. man behöver inte göra det men, men det är inte så svårt så att in, alla kan ju lära sig det. Ja. Och då har man också ett försprång för att du, du, man, du, du vet ju mer om, om, om saker som är viktiga. Liksom. Ja. I, eh, sen såklart så handlar det om intresse. Alltså ja. om man inte är inte intresserad då, då kanske man inte vill, då skiter man väl i det. Ja, jag vet. I guess. Men, Nej, men, men för att jag, jag tycker det är så att jag, jag tycker det för mig så, så, så tudelat, alltså, som vi pratade om tidigare, att det är så här, jag känner mig också så turt levande när jag var där. Mm. Men det kan också bli så förvirrande när man är på en sån plats ibland. när man bara så här, ja vad har jag gjort idag? Idag spelade jag tennis. Eh, <laughs> drack massa Jag Skulle kanske ha jobbat lite grann men det blev ingenting. <laughs> ja det, det är det farliga med lei, att Det är fest sju dagar i veckan året runt. Så att man, det finns alltid så himla roliga saker att göra och spännande människor att träffa. Så att det gäller att hålla fokus och faktiskt vara produktiv och mm. göra någonting kreativt medan man är där också. Inte bara Äh, hamna liksom i det sociala, Nej, i precis. festen. Nej, det var nog det jag gjorde. Och, ja, det är lätt att göra det. Jag, bara, jag bara, äh, det har gått tre månader, vad hände egentligen? Vad fan har jag gjort under tre månader? Jag har jag gjort? Jag är helt pank också. har ja, måste... pengarna bara sinar. Och, men man har skitkul, man lever liksom i drömmen. I, och det är någon slags, eftersom man är runt så himla mycket framgångsrika människor och kändisar, mm. så känns det Känslan när man är där är att man är en del av det och mm. sen kommer det verkligheten i kappen. och bara, mm. men just det, nej just det, jag måste tjäna pengar också. Mm. Ja, vad fan? Just, just det, fan. jag har inga pengar. Jag... <laughs> men men det, det, jag, jag gillar det också. Jag, tycker det. Jag, jag vill åka dit så ofta jag kan också. Verkligen. Det, är ju, det är ju en superhärlig plats att vara på. Mm, verkligen. verkligen. Men vad, vad var det som fick dig sen att flytta hem? Var det liksom att det var inte coronan som kom och avbröt allting? Det var det. Nej, utan det, var, det blev lite kaos kaosigt i mitt liv. Jag var tillsammans med en australiensisk kille och det, det tog slut. Och samtidigt som det tog slut så var jag tvungen att byta lägenhet. Och då åkte jag hem till Sverige i ett par månader för att, att typ landa lite. Mm. Och då träffade jag en svensk kille. Och sen flyttade jag eller sen åkte jag tillbaks till LA men insåg väl efter ett tag att jag var lite kär i den här svenska killen. Och därför hamnade jag här igen. <laughs> fan! <laughs> jag vet! Jag inte fan. Ska förstå, då. Ja. Kärleken är sämst. Nej, men alltså ja shit. I mean, Los Angeles finns ju kvar. Exakt, det gör det. Jag. Och det pågår en konstant eh, övertalning att vi ska faktiskt flytta dit. Mm, Och han, han är öppen för det men han håller på att plugga just nu så han måste sina studier ah, ja, först. Men, jag förstår, jag förstår. men hur, hur, hur kom skådespelet in i ditt liv? För att, menar, du, har gjort så, du, ju, du har ju också tävlat i hästhoppning och kan a bunch of, a bunch of things. Ja, eh, jag jobbade ju som hoppryttare och det var en så jävla... Jag är så jävla stolt över den tiden i mitt liv. Jag var så grym. Jag kom långt. Eh, jag var eh, bland de bästa i Sverige inom eller för ungdomar. Det var ju, jag var ju junior först och sen young rider, ungdomsryttare som det mm. heter, är man upp till 21 och det gick jävligt bra. Så bra tills det kom, Jag kom till en punkt där jag kände att jag hade uppnått mina mål mm. och jag var redo för något annat, nya utmaningar. Och fram tills dess så hade jag aldrig rest, eller jo, kanske en gång eh, rest på en resa som inte hade med hästar att göra mm. utan allting var ju liksom hästrelaterat hästtävlingar mm. utomlands um, så jag längtade efter att se världen mm. och uh... Oj. Men vissa, vissa är konstigt i det där när det handlar om så har det, jag, jag tror jag kan verkligen relatera till det, uh, det här, den här känslan med att se världen den är också tudelad ibland för jag har ju turnerat i hela mitt liv uh, över hela världen men i början, när man är väldigt ung, när man börjar resa, fick du någon, fick du någon sån här, eh, okej, okay, det här är fett, fast fan jag längtar hem. Absolut. Jag, när jag bodde i Australien så kände jag mig jätteensam. Jag bodde i Brisbane som är tredje största stan. Och det är helt annorlunda från Europa. Det är inget folk på gatorna, utan folk är i sina villor, mm. med sina poler. Och känner man inte så många så är det svårt att träffa folk. Mm. Man går på restaurang och, och man är enda personen på restaurangen med sitt sällskap. Så var det varenda gång nästan. Mm. Så det var, jag kände mig så ensam. Ja, oh, för det är hemskt alltså. Ja, det är ett jättevackert land verkligen. Men det var inte riktigt den upplevelsen jag trodde att det skulle bli. Men det visst är konstigt det här när man har. Det, jag tror att det här också hör ihop. När man, man, man känner sig ensam, när man också är så sjukt långt bort. Från, alltså ja. borta från, från hemmet. Man bara såhär, eh, fan vad jag är långt hemifrån. Mm. Och då blir den här ensamhetskänslan så, så sublim, den blir så otroligt kraftfull. Att få hemlängtan är liksom, det är något väldigt starkt, mm. skitjobbigt. Jag är i Australien så det närmsta landet man kunde resa till, ja, förutom Nya Zeeland som är ännu längre bort, mm. det var Bali. Och så kostade det så här fem eller 800 dollar att resa till Bali. Det är ändå ganska mycket. Mm. För Australien är så så separat från allt annat. Det är längre bort än vad man tror. Mm. Bali, det är liksom åtta timmars flyg dit eller någonting sånt. Mm. Och det är det närmsta. Ja, det vet jag. Och sen Singapore, tolv timmar, det är näst närmst. <laughs> ja, det är så jävla, fan vad det är isolerat alltså. det är... Så om man ska träffa sina svenska vänner, då är det liksom två dygn resande, ja. fyra stopp på ja. vägen. Men, alltså, men vad var det som fick dig då? Har, har du alltid varit intresserad av skådespel? Alltså skådespelet som, som yrke och sådär. Alltså, eller var det någonting specifikt som du bara, men det här ska jag testa. Det här är någonting som jag verkligen... Ja, det var så att jag hade hästar i ett stall. Och i det här stallet så var det en kille som också hade hästar och han var skådis. Och vi, vi pratade mycket om det där och det lät så sjukt kul och intressant. Och han uppmanade mig till att söka en statistroll för skojs skull. Så gjorde jag det. Och sen i min ansökan så ljög jag och sa att jag hade gått på Kalle Flyga Flygare Teaterskola. Jag hade ju ingen aning om någonting, men jag, jag sa det. Och då bjöd de in mig till en, en, en riktig roll, eller göra audition för en riktig roll. Eh, och sen fick jag den rollen. Och då tänkte jag så här, fy fan, det här var ju lätt. Det här, det här är min grej. Ljuga! Jag ska bara... Ja men, fan ja, men sen det projektet, det blev aldrig av till slut. Men mitt intresse hade växt mm. Sen upptäckte jag med tiden att så jävla lätt var det ju kanske inte som jag trodde då. Utan det var lite tur och Men då kände jag att det kanske, det kanske var meningen mm. att det skulle bli så. Och sen öppnades den här nya världen upp för mig. Och jag bara, fan det här är perfekt för mig. Det är ett kreativt yrke där man kan använda sin kropp, sin röst. Mm sina ögon att skapa konst. Mm. Jag älskar konst, jag älskar att måla och älskar musik. Men det här var liksom någonting som bara kändes rätt i hela kroppen. Mm. Det är så coolt. Ja, ju... Jag pratar ju verkligen om det. Hela podden handlar om det, om kreativitet och hur de här olika elementen ofta går in i varandra. Mm. Um, det är ju Jag önskar att alla, jag, jag tror att alla människor har kreativitet i sig, men en del väljer ju att, för jag tror att den, för en del är det starkare. Man måste göra någonting. Alltså man ja. känner så här, och det kallet, det, det, det är ju, jag skulle nog vilja säga att det är, åtminstone för mig, livsviktigt. Mm. Så utan det tror jag inte jag hade funnits kvar. Alltså det, det, finns någon, det låter väldigt dramatiskt, men, det, det, men, men jag tror verkligen det. För mm. att det, det gör att liksom vär, världen och viss betydelse faller lite på plats. Man förstår varför saker och ting är som det är. Man, man får en känsla av någon slags förnimmelse. Ja, att det förstår finns... vad du menar. Det är svårt att sätta ord på. Ja men det är precis, det är någonting större utan, utan att be be beblanda någon slags religiositet i det. Men Det, det fyller något tomrum. Mm. Som... Ja, dels att man känner att man får bearbeta saker genom sin konst. Även om det är liksom musik eller trummor eller skådespelare. Man får liksom utlopp mm. för och bearbeta de underliggande känslorna och det som händer i ens eget liv. Um, och vad skulle jag säga mer? Ja men det är väl det också. Så, alltså, att, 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 det, att man hela tiden också är, ingenting är konstant. Mm. Man, är, man är också på en, man är hela tiden på någon slags resa. Alltså skådespelare, man blir ju aldrig, du blir ju aldrig, aldrig klar. Nej. Det, blir aldrig, det är samma sak med musik, du blir ju aldrig klar. Du kan ju alltid liksom eh, utvecklas och ta saker vidare. Och liksom... Ja, och beroende på vart man är i livet just nu så, så uttrycker man sig på olika sätt. Mm. Och det är det som är fint också, att mm. det är föränderligt. Mm. Men det, man känner ju i hela kroppen att det här känns rätt för en själv. Känner mm. du också så med musiken? Ja, och ibland känns det fel. Det ska ju tilläggas, om Jag har haft perioden och bara såhär, just nu är jag väldigt trött på det här. Men då har det ofta berott på att jag varit i fel eller män. Mm. Jag, jag, jag känner inte att jag är där jag vill vara och då blir inte jag bra heller. Så jag liksom, ibland har man ju bara, nu får du skärpa dig. Mm. Och gör det här bra. Och då kan det funka. Men i långa loppet så, om man är på fel plats då blir man, då utvecklas man inte. Nej. Jag tror den här lustan måste någonstans hela tiden finnas där. Och den, den är ju så flyktig. Mm. Ja, verkligen. Och jag menar så, alltså, så är det väl, jag menar, i, jag kanske bölar extra mycket, jag vet inte. Men för skådisar är det ju det känns nästan liksom ännu svårare för att det, är liksom, det fönstret är också så otroligt litet och man mm. måste liksom ta de rollerna såklart som man ibland kanske inte vill. I guess. Nej, man får ju ta det man får. Ja. Ja, Om man inte är A-list actor uh, som Brad Pitt och Margaret Brobby, de kan välja. Mm. Men annars så, alla andra, man får ju ta det man blir erbjuden. Baggers can't be choosers. <laughs> Nej, och vissa saker är ju, är ju bättre och vissa är sämre, mm. men man kan ju såklart säga nej också om det inte känns mm. rätt för en själv. Men ofta så försöker man ju göra det bästa av det, det man blir tilldelad. Mm. Men, men, och sen antar jag också att det finns ju också en kärlek för själva utövandet. Alltså, Gud, om man bara ja. Så här, ja det här kanske inte är världens fetaste rulle. Men det är ändå crew och allting är så jävla grymt. Fan, vi gör ändå våran grej. Alltså, Absolut. Det är väl... Ja, ja, och man har ju gjort projekt som kanske inte... Man vet ju inte hur det ska bli när man filmar. utan... Man, man, alla går in med och gör sitt bästa utifrån de förutsättningar man har. Mm. Och sen vet man ju inte resultatet. Det kan bli skitbra, det kan bli mindre bra. Men eh, ja, det är ju en investering man gör. Mm. och eh, Man får ju bara se till att försöka göra sitt bästa och ha kul på vägen. och, och Oftast så har man ju jävligt kul mm. ihop. Man blir ju liksom som en tajt familj eftersom mm. man jobbar så långa dagar. Normal arbetsdag inom filmbranschen är i USA är det 12 timmar. Det är det liksom standard. Mm. Och det är inte ovanligt att man jobbar 16 timmars dagar. Nej. Jag har jobbat 22-timmarsdagar. Satt alarmet på en och en halv timme och sen, sen ringer det. Nu är det dags att gå upp igen och jobba. Man, den här klassiska, man hinner doppa kod, huvudet mot kudden. Ja, ja, ja absolut. Mm. Ja, men shit. Ja, men, ja, men, om, kan, hur, hur, jag menar, hur gör du med de dagarna när du känner så här, nu, när det inte lirar då? När det, när det, när det inte känns sådär självklart? Och, och Ibland, har du något, något, något trix? <laughs> Ibland känner man sig skitdålig. Och så är det. Mm. Eh, men jag brukar alltid tänka att jag känner mig alltid dålig de två första repetitionerna eller de två första tagningarna. Mm. Eh, eller jag försöker ju då få in det på repetitionerna såklart att man har liksom eh, jobbat bort det där tills man faktiskt filmar. Men jag känner mig alltid dålig i början, men jag vet om det och då kan man bara fortsätta. Mm. Läs om scenen om och om och om igen tills jag känner att nu är mm. det naturligt. Mm. Ibland går det på tio gånger, ibland går det på fyrtio gånger. Mm. Men bara att ha tålamodet med sig själv och bara, nej men det är lugnt Hanna. Mm. Att man har, man har liksom lite överseende med sig själv. Mm. Bara, det, du behöver inte ha så stor press på dig, utan bara fortsätt. Bara repetera och göra det om och om och om igen så kommer du komma dit. Mm. Och det gör man, mm. alltid. Ja men det är ju så jävla fett att det är som med vilken övning som helst. Alltså som att lära ja. sig whatever, att, att man måste liksom lägga ner den tiden för att man ska ta sig till, till målet. Ja. Men det är alltid tänkt på så här, hur, hur, hur funkar det när ni, när ni övar in manus? Alltså jag, jag fattar ju att det är repetitionen. Men finns det någon gyllene spot när du bara såhär, men nu, ah nu börjar det sitta och det är då du tycker att det är kul. Eller är, jag menar, det är som att är en, text, alltså en låttext eller whatever, jag glömmer saker hela tiden. <laughs> <laughs> så, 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 någonstans ibland man bara, herregud, åh oh, det här är tråkigt, varför kan det inte bara sitta? När, när kommer den Piken för dig? Eller är det kul hela tiden, tycker du? Nej, det är absolut inte kul hela tiden. Utan det första gångerna man övar in det. Eller innan texten sitter så är det en pina. När texten sitter, det där ögonblicket. Kanske efter man har gjort det 18 gånger. Mm. Då börjar det bli kul. Och då känner man total frihet. För när texten sitter i kroppen, det är då man kan börja uttrycka sig. Med kroppen och känslor och lägga till. Eh, hur ska jag förmedla genom ögonen mm. vad jag tänker? Mm. En inre monolog, det är det som i närbilder, det är det som liksom, kameran plockar upp, mm. eh, som får, en, får det att kännas trovärdigt. Men eh, texten måste sitta. Mm. För att man ska kunna, liksom, ja, som du säger, spela ut och, ja. och vara fri. Ja, men det, är det är ju egentligen samma som med musik. Alltså om du, spelar, om du spelar live och så är du för orepeterad. Det har ju hänt. <laughs> <laughs> de bara så här, eh, Hur funkar den här låten? Jag, jag tror att det är någonting sånt men här. Men ibland får man bara köra och, och liksom spela med och hoppas att folk inte märker. Vilket de, bru de inte brukar göra. Nej men precis. Men, har du, har du, för det här är ju ganska vanligt om man jämför sig med musik. Än en gång. Att man går av scenen och så bara oh, herregud vad det var brux idag. Det var fan. Det var väl okej okay, men det var fan inte bra. Då är det att många bara, det var så, det var så jävla bra! Uh. Fan var grymt det var idag! Man bara, det var ju det det inte var. <laughs> det var ju så jävla B, eller Brux det var, det var okej okay, liksom, men det var ju <laughs> verkligen inte bra. Man bara, uh, hur kan det vara så stor skillnad ibland? Då börjar man ju såhär, det jag känner, känner ju inte den är det, det gör det ju en ödmjuk, men det är också väldigt det ser så jävla konstigt. Men det är, det är bra för då kan man ju i alla fall. Om De man, vet att man kan ljuda. Man kan ju lura folk. <laughs> uh, om man bara håller sin fasad så mm. kan folk köpa mm. det. Ja, jo. Det är lustigt det där för att när jag är um, trött eller såhär riktigt trött eller kanske inte bakis, nej jag skulle aldrig göra audition bakis, nej. Men trött, sovit dåligt och sen går in på provfilmning. Då brukar jag alltid få rollen. Det är lustigt. Mm. Och då känner jag, Efter profilningen så tänker jag alltid att det där var skitdåligt. Jag, jag är ju helt eh, lelös. Mm. Jag har ingen personlighet, ingenting. Utan Jag bara existerade där. Men då brukar det alltid gå som bäst. Eh, och Det är lustigt, för jag antar att det är för att man har skalat av alla sina masker mm. och man bara är. Mm. Man är helt lelös. man bara existerar och då bara rabblar man upp det. Som att det är helt naturligt. Mm. Ja, men också kanske att man inte Man, ju, man, man, försöker, inte för man, man försöker inte för mycket. Man försöker inte för mycket. Det är väldigt fascinerande. Det, det tog, men har, har du något, förutom själva nötningen, finns det tilltrick till trick för att komma ihåg texter, till exempel? För att komma ihåg texter? Um, alltså om du har bara jag Fan, shit, jag, har nu, det här, jag kommer aldrig hinna lära mig allt det här. Jo, jag <laughs> tänker så här... Um, jag delar alltid upp texten, speciellt om det är en lång text, så delar jag upp det i stycken. Och så tänker jag så här, vad känner karaktären här? Scenen börjar med att jag känner mig arg. Och sen i nästa steg så känner jag mig förvirrad. Mm. Och sen i nästa steg, då känner jag mig eh, att jag har rätt ut saken. Och sen avslutar scenen med att jag känner kärlek, mm. till exempel. Och då om jag kommer ihåg de fyra känslorna så är det mycket lättare att komma ihåg texten, vad, jag, vad karaktären säger. För bara, just det, jag är arg, varför är jag arg? Jo, men jag var arg på grund av det här. Och sen räddade vi ut det och sen känner jag kärlek. Mm. Och då helt plötsligt har man förenklat texten väldigt mycket. Även om mm. det är flera A4-sidor så, så kommer man ihåg fyra känslor och bara kan följa dem. Mm. Som, ja, det blir som olika delmål som man ska ta sig till. Ja, och en känsla i, är alltid lättare att komma ihåg än ord. Mm. Så man bara kan komma ihåg känslan. Ja, fan, man. Det, det ska jag tänka på när jag pluggar in mina låtar. <laughs> <laughs> men, men, men när det väl sitter sen, då glömmer jag det aldrig. Det är det som är så <laughs> ja, men det, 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 kan ta, det kan ta ett jävla, alltså ofta när jag spelar in med jag kör min kära vän Christian Kjellbanden som jag har gjort tusen miljarder skivor med. Då brukar han alltid säga Per kan du inte anteckna här? Uh, ja absolut. <laughs> men det slutar med att jag aldrig gör det. Och han, han, <laughs> bara, inför varje skrivningsspel är han lika stressad varje gång. Alla andra är ju upp han säger, jag, jag skriver det jag bara, men det spelar ingen roll för jag kommer ändå aldrig kolla på det här. <laughs> <laughs> jag måste bara banka in det i, i facet. <laughs> ja, det är, man har ju sina, ja, Det är väl också det som, ja, man får ju hitta sina vägar oavsett hur man hittar den här kreativa tråden som också man gillar att vara i de får hitta sin väg. Och det ja, funkar olika för alla. Men jag tänkte på inspiration och så. När, när, inom, inom film, och vad, vad är det som inspirerar dig? Och vad som kändes så här, fan det här, det där, det där ska snabbt upp, eller det där? jag eller upp. Jag kollar på andra skådespelare. hur de skådespelar. Och hur de använder ja, men, sin mimik och sina ögon. Beroende på vad det är för genre och vad det är för scen. Så tittar jag också jättemycket på film. Och regissörer, hur de jobbar. Eh, men inför roller, inför en, en film som jag förbereder mig för så brukar jag lyssna på musik väldigt mycket. Så brukar jag lägga ihop en spellista på Spotify. Och om filmen heter Mareld så gör jag liksom en, en playlist som heter Mareld. Och så mm. lägger jag in alla låtar som för mig är eh, för mig är karaktären i den filmen. Mm. Och sen inför inspelningarna, in, innan jag går på set, så kan jag då lyssna på låtarna och lättare komma in i rätt sinnesstämning, mm. rätt värld liksom, som jag tycker för min karaktär. Mm. Cool. Sen, och sen när soundtracket kommer, du bara, nej, det, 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 det stämmer inte, det stämmer inte ihop med min, min film. Nej men det gör det aldrig, det brukar vara något helt annat. Men det, filmen är en sak, men karaktären är en annan sak. Mm. Till exempel i Marel, då spelar jag en tjej som hon är schizofren. Man, man, det sägs inte riktigt i filmen vad det är, men hon, hon ser saker. och Hon vet inte riktigt vad som är verklighet och vad som inte mm. är verklighet. Um, och då, då lägger jag ihop liksom låtar som, som passar in i det. Mm. I hennes skörhet och ja, man kanske lite lite uh, psycho-trap-låtar <laughs> blandat med uh, mjuka, finstämda, uh, jag blir känslosam-låtar. Mm. Ja, det, är, det är en salig blandning, liksom, mm. men alla påminner mig om karaktären och så tänker jag så här, okej, okay, men i den här scenen, då passar den låten inför mm. min sinnesstämning. Så lyssnade jag på den innan. Cool. Men jag tänkte på, om det inte var skådespelet nu då, vad skulle du annars vara som du, som du verkligen skulle vilja ha som yrke? Jag skulle regissera. Jag älskar film, jag älskar tv-serier och jag, jag tittar på precis allt. Och jag skulle vilja utforska den världen mer och skapa... Jag har regisserat lite, men jag skulle, om jag inte var skåd skulle jag satsa på det och att göra mer långfilm. Mm. Skapa egna världar. Ja, nu får du rätta mig om jag har fel här. Men har du också glidflygare-certifikat? Ja, eller jag hade. Man måste ju flyga ett antal flygtimmar varje år för att upprätthålla Aha, det. fan också. Men mm. jag hade det då, eh, vilket är sjukt, för jag tog det när jag var 15 eller 16. Man får ta, man får ta liksom flygcert innan man får ta körkort, vilket är helt galet. Fan vad sjukt. Ja. Men alltså, för att jag, jag, jag har en bekant som han glidflyger ofta. Han frågar, du måste följa med någon gång. Men det verkar vara så jävla läskigt tycker jag. Nej. Alltså det är, jo, det är läskigt kanske om man gör det själv för första gången, men att flyga med någon. Är, det är så jävla härligt. Men hur kändes det första gången då? Eh, alltså segelflyg, det tror man inte. Det ser ut att gå väldigt lugnt och fint, eller vilket det gör, men man kan göra loops. Mm. Så man känner ju g-kraften i hela kroppen. Mm. Det är, man känner sig som att man är med i Top Gun. Fast det bara går lugnt och fint liksom, seglar som ett pappersflygplan. Men man känner verkligen G-kraft och man kan göra ganska mycket med en segelplan. Mm. Så det, ja. Men, är det inte, det är men, men så här, om det kommer kastvinder och sånt alltså, det är inte skitläskigt? Eh, uh, jag, jag vet inte, jag var aldrig med om det. <laughs> det var, du blåste aldrig någonting, det var helt stilke äh, fan, det grymt. Du, får, du får ta med mig någon gång på den jävla glidflygningen alltså. <laughs> Men vad, vad, händer, vad händer härnäst då? Vad, vad, är, vad är kommande projekt för dig? Kommande projekt? Um, jag har det är en... bara sånt som du inte får nämna. Ja, precis. Nej, nej, men det här kan jag faktiskt nämna. Jag har en huvudroll i en, långfilm, en svensk långfilm som heter När ingen ser. På engelska heter den Black Lake. Um, mm. Det är en supermörk, tung drama. Och vi skulle filmat den förra året, men på grund av corona så blev det Förskjutet, så förhoppningsvis filmar vi det här året. Mm. Och det handlar om en kvinna som blir kär i en tolvårig pojke. Mm. Jag spelar den här kvinnan. Så det är en väldigt eh, kontroversiell film. Mm. Um, och min karaktär är, är ond, eller vad mm. man ska säga. Men har, hon är liksom en vanlig person, men råkar ut för det här. De här känslorna och eh, ja, det, det är ju väldigt, eh, det, är en, det är en komplex karaktär. Shit alltså, fanns så, så spännande. Ja. Alltså otroligt, eh, otroligt kontroversiellt. Ja, verkligen. Men var, det var en film, det var inte en serie, det var en film. En film. Ja. Den, den, den ser jag fram emot Du, Hanna, nu är vi klara. Tack för att du ville vara min gäst. Helt <laughs> Tack, underbart. <ja>. Tack <laughs>